går över till Kambodja. Nu går vi igenom tullen. Här är vår buss. Just nu är vi i Ingemansland. Kambodja är precis där bakom oss. Vi ska korsa gränsen snart. Och här är våra officiella papper. Nu är vi i Kambodja. Det är officiellt vår första dag här i Phnom Penh och i Kambodja. Så det är väldigt trevligt. Jag har precis varit och köpt ett SIM-kort till vår telefon så vi kan använda lite nätverk. Så att vi kan använda våra kartor och annat. Så att vi vet vad vi är. Sen nu så ska vi då till antagligen till Killing Fields. Och sen på kvällen ska vi nog kanske till Night Market. Så det blir trevligt. Så vi ses därifrån. Nu har vi varit försäkrat. Nu ska vi till Chungkok Genocide Memorial. Det här heter Killing Fields. Ska vi kolla på det. Man får inte prata. Jag fick ingen aning om. Och jag pappa var på en sån här. Nu har vi varit och sett Killing Fields. Vilket inrikande. Tragiskt, men lärorikt. Nu är vi utanför The Royal Palace. Det var en jättefin park här ju. Väldigt många ute idag, det är lördag. Ja. Så det är jättemycket av deras lokalbefolkning här nu. Dit ska vi gå in imorgon. The Royal Palace. Det ska vi. Very excited. Ett fin strandpromenad de har också. Den måste man ju fota. Ja, det är sant. Ja. Vad har du köpt? Jag köpte två nya armband. Jag har inga armband. Köpte jag, men vi råkade ju pruta för vi hade inte tillräckligt mycket pengar. Så vi har lite dåligt samvete nu, för de kostade ju typ 20 kronor. De kostade $1 stycket. Och vi hade typ $1.50. Ja. Så han gav oss dem för $1.50. Ja, vi kan ju inte komma till ett redan fattigt land och pruta på ett armband för 20 kronor. Alltså, det känns ju jättehemskt. Var det värt $1.50 då? Alltså, jag tycker ju det, men... Det blev en bra bild, va? Ja, jag vet inte varför du skrattar. Nu kommer vilja att du ska airdroppa den här bilden om 5 minuter. God morgon. Nu ska vi äta lite frukost. Och sen ska vi då till
fängelset. S21 fängelset ska vi till. Kolla på det. Behövde lite mat först. Och vi har även bokat buss till Siem Reap nu för $13. $13 cykel. Så vi har det löst. Så vi ses sen. Nu är vi vid fängelset och är och kolla. Det var ju innan en högstadieskola som de gjorde till ett fängelse under den regimen då, 1945 till 1949. Man får inte filma och skriva och så vidare. Man får definitivt inte ligga. Man får inte vara glad på sådana ställen, utan man måste respektera och ha en seriös min. Mm. Känns ju rimligt. På S21 fängelset. Jajamensan. Här ser man inte in lite. Här är de cellerna. Men man får inte filma där inne på de flesta cellerna i och med att det är rätt. Det är kylfilmade lite grann. Det är lite, ja det är rätt hemskt ju. Men, man får inte le och man får inte prata, utan man måste gå helt neutralt överallt. Så är det. Men coolt. Det var fascinerande. Ja, intressant att se, fascinerande, men väldigt hemskt. Väldigt tråkigt. Men nu ska vi nog tillbaka in till stan och käka lite buller. Nu ska vi till nattmarknaden. Det är så ligger precis på. Det är efter en hel dag med ristande. Då blir det lite libanesiskt mat. Lite mango till efterrätt. Min favorit. Nu är det bara till Siem. Yes. Och vi åker med VIP-tuklock idag. Mm. Lyxigt. Wow. Mycket benutrymme. Jättemycket. Efter 7 timmars buss så blir det en öl. Och chillar vi poolen lite. Trötta nu. Det är inga benutrymme, ingen plats på bussen alls och ingen AC. Men nu är vi här och vi ska njuta. Så vi ska åka till Siem, vad heter det? Angkor Wat. I övermorgon tror vi. Så, vi får se. Skål.